吃歪。Sin, say hello to Sweden. Hello, Sweden. Say. Oh, hello, hello. Sweden. Sweden. Hello, Sweden. Yeah. I'm Mr. Sin. Who are you, Mr. Sin? Mr. Sin. Mr. Sin. Mr. Sin. Yes. Sabadi, Mike. Sabadi. I'm fine. Thank you. How are you?I am okay too, but I'm very cool. No. Titta här, vilken klädsel. Det är kallt som satan och det blåser. Det är nordliga vindar från Kina. Titta här, mössa och tjock jacka och långärmat skjorta under. Långbrallor och strumpor dagen till ära. Det är nog ett år sedan sist. Ja. I wash. Yeah. You find you're not cool, huh? No. No? How many? Oh, how many? Celsius. 16 or 17. Celsius. I know. But is strong wind, you know, no, from China, cool. Oh, yeah. Yeah. Wow. But Mr. Sin. Mr. Sin. Not cool. Okej, så här ser det ut. Här bor jag. Här, så här ser det ut. Bilen har vi på annat håll. Får inte plats här. Här. Bananer. Jag sa till Sin förut. Det här trädet, bananpalmen, det kommer att braka ner och upp. Det håller för det blir för tungt. Och då säger han så här, nej, det behövs ingen stötta för det är så starkt. Jaha, där ser man. Bråken. Okej. Okay. Den här längan ska förlängas med 4-5 sådana här lägenheter till. Här bortöver. På det här utrymmet här. Och här är far och leker också med sin kompis. Hallå! Hallå! Movie! Video! Säg hallå till Sweden! Hello, how are you? Hello. What you doing? Play what? Play. Okay. You're not cool, huh? Yeah, cool. Yeah, see you. Let's check. Bye. Ja, här ska det byggas på nu då. Är det meningen? Busunge. Så ser det ut. Och här på andra sidan. Här. Ska han bygga ett nytt hus. Där jag ska flytta in är det meningen. Vi får väl se då. Hur det går med det. Men de har ju börjat så smått här. Där är det. Bye. See you. Ja. Oh, nej, nu går jag hem och går in. Det är inte det blåser. Jag förstår inte Sin här som går i
shorts och kortärmad tröja och inte fryser. Jag fattar ingenting. Jag också fryser han fast han inte vill säga det. Okej, hej med er.